Då var vi på paintballbanan. Med mig här har vi Tobias. Ja, men vad säger ni grabbar? Ska vi spela lite paintball? Kör! Oj, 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 vad snabb de är! Två till höger! Ja, ni kollar ditåt framåt va? Så inte jag får någon i ryggen. Åh, jag fick en i huvudet! Gick en sönder? Ja, då får ni klara er själv grabbar. Ja, det blir bra, då kan jag gå och hämta frukostmacken. Det verkar bli en fin dag i alla fall. Synd om grabbarna som är 2-4. Men det är bra, får de träna lite. Kör vänster. Ja, då tänkte vi köra ett litet försvarsspel här där jag, Albin och Jonas ska försvara the tower. Och till hjälp så har jag min fina Geo 3,5. 3 5. Ja, ni kan köra. Måste hålla ner han. Fick du tre eller? Nu kommer han där. Linus kommer där. Jag tror jag fick han. Lukas på andra sidan. Ja, du får hålla han Albin. Det är skitkul ju. Stenröse. Så fort han tittar upp så knäpper jag han. Nu fick jag en eller två på han som sprang där. Så en till på han vid Stenröse så är han ute. Wow! Linus alltså, han är ju farlig. Oh, jag fick en på låret. Oh! Det är sånt här som är kul. Alltså det är så kul. Oh, jag fick Linus! Yes! Stenröse, vi bombar! Är han ute? Tog du han med stenröse? Game over! Vi klarar det! Vi klarar det! Vi klarar det! Oh my god!